Välkomna till herrfinalen här i TP Open Båstad Edition mellan Holger Rune från Danmark och Viktor Durasovic från Norge. Det är en helt otrolig final vi har framför oss. Holger närmst i bild som servar. Holger som 2019 var rankad som världens bästa junior. Ställs då mot Durasovic som är Norges näst bästa tennisspelare. Durasovic som såg riktigt stark ut mot Jonathan Bridevander i raka set. Han är också rankad 336 i världen. Och de här spelarna möttes igår i gruppspelet. Då vann Holger Rune efter tre tajta set. Det är samma format som gäller idag. Det är bäst av tre set. Först i fyra game. Det är alltså fast four. 40 lika. Då är det no add som gäller. Tiebreak vid tre lika. Först i 7 poäng. Sprid gärna ordet vidare om denna fantastiska final mellan Holger Rune och Viktor Durasovic. Det är två av Nordens absolut bästa tennisspelare som gör upp om titeln i TP Open och 50 000 kronor till vinnaren. Rune håller mot 15. Då kanske vi får lite snack där med coach Lars Christensen från Danmark. Där Lars Christensen står upp och ger tydliga instruktioner till Rune. Viktor Durasovic,
Rune som här med mamma Annette, agent Adam och coach Lars. Ett helt team runt om honom. Rasovic som servar nu. Yep. 15 år. Den fåranden såg vi honom styra riktigt mycket med mot Merida. Servade ju helt felfritt i den matchen, semifinalen. Spelar rejält här. Var så säkra. Ja, de kan ju varandra. De här möttes ju igår i gruppspelet. Ja, tre sätter. Droppar in, va? Mm. Det är ett otroligt tempo, Patrik. Ja, inledningsvis. Och det vet jag att vi påpekade även igår, att de öppnade upp i ett otroligt tempo också. Helt klart turneringens bästa spelare som möts i finalen. Verkligen. Alltså sista matchen här, finalen. Historisk seger i TP Open ska koras. Blir det Danmark eller Norge? Får vi se. Linjen 40-30. Viktor Rasovic, ser vi igen där. 40-30. Det bara smäller från den sidan. Det är helt otroligt faktiskt. Ja, 40 lika. Viktor Drasovic som är toppsidad i den här tävlingen och betydligt mer erfaren på seniornivå än vad Holger Rune är. Viktor som har vunnit 5 future-titlar. Holger Rune har ju inte spelat på seniornivå speciellt mycket, utan han har spelat juniortävlingar, vunnit Franska Öppna, varit rankad etta bland juniorer. Gilder och Sobic, Patrik, ett lika. Viktigt här och ja, men i det här formatet inte förlora 40-40-bollarna. De kan faktiskt avgöra en hel match, det har vi sett tidigare. Så är det definitivt. Kan gå väldigt fort. Om man inte får de gamen med sig. Ofta har det visat sig att det kan vara hur jämnt som helst. Gamen går till 40 lika och så är det samma person som vinner den där viktiga poängen. Så att 4-0 eller 4-1 ser helt överlägset ut fast matchen har varit jättejämn. Så att det strömmar ju mer folk nu också. De håller avstånd på läktaren. Föredömligt. Ja, Holger Rune visar att han kan spela bra även från backhandsidan. Den bygger upp den här poängen. Avgör med volley. Holger Rune som sagt är bara 17 år. På Moratoglu Akademin. Ja, jag
gjort. Vi har pratat om mycket om hur pass seriös Holger Rune är. Vi har sett han i hotellobbyn. Han 07:30, 08:00 då han har värmt upp med olika stretchingövningar och varit nere i hamnen och bollat in extra. Och det är ett superproffs verkligen, Patrik, trots att han ändå är 17 år gammal. Ja, verkligen. Bra föredöme för alla de svenska spelarna som varit här. Vi har sett spelare som kanske inte har gått fullt ut. Vi pratar inte om att man har varit skadad, utan att man kanske har lagt av och kämpa när det har varit som tuffast i matcher. Jag har ju sett lite under gårdagen. Kan man titta på Holger och kanske dra lärdom av hans proffsighet. Ja, men kolla, han gör sådär där också. Glider fram och utnyttjar gruset. Magisk touch här, Ragan. Har vi repris? Spelförståelse här. Lite minitennis. Fina händer. Så det är Kalle Kleberg, en av våra funktionärer, som ett fantastiskt jobb, Patrik. Har du paraplyet där nere? Ja, våra funktionärer och bollkallar har... Ja, det gäller att hitta rätt plats att stå på så att det blir skugga. Lars Kristensen nästan viskar. Det är svårt för oss att höra då. Avslöja taktiken. Han vet nog att han har en mick där i bakhuvudet och att han allt snappas nog upp, så jag får nog viska lite här kanske. Kan det vara så? Så kan det vara. Trots att danska är svårt att förstå. Så även om man pratade högt hade vi kanske inte vetat vad han sa. 2-1. 1-2. 15-0. Fortsätter att serva bra, precis som i semifinalen mot Merida. Viktor Drasovic, som ju spelade ATP Cup för Norge i januari i Australien, mötte topp 10-spelaren Kachanov, topp 50-spelaren Fritz och topp 100-spelaren Stefano Travaglia. Så han är definitivt matchats mot högt tempo. Holger Rune, som bara är 17 år, spelat mest på juniortouren. Det är frustration från Rune. Missar en liten enklare backhand i nät. Ställer över krav på sig själv, Holger. Sett i tidigare matcher. Thank you.
sitter. Du hör 3-4 commands där, Patrik. Ja, verkligen. Han är så tänd, Holger. Han vill så gärna vinna TP Open. Ja, det skulle vara den första internationella segraren i TP Open någonsin. Det skulle det vara. Det skulle vara även Holger Runes största seger efter Franska öppna. Det skulle vara den första Franska öppna och TP Open-segaren. Ja, det skulle det vara. Har du rubriken klar? Ja, Nadal vann ju aldrig TP Open. Nej. Vann han Swedish Open, Nadal? Det gjorde han 2005. Just det. Rätt till lika. Durasovic som har bilat ner hit från Norge, Patrik. 6 timmars bilfärd. Han vill nog ha en trofé sen när han kanske åker hem ikväll till Oslo igen. Mm, precis, det vill han definitivt. Snackade med honom innan. Han säger att det till och med kanske utan trafik i 5 timmar, så han är ju närmare hem än vad du och jag har härifrån. Eller vad? Förhoppningsvis blir han insläppt i Norge. Det är ju bara svenskar som inte blir insläppt i Norge. Just det. Ja, trycker på bra här. Ja, maskerar den bra också. Vi har 40-30. Det är Rune. Rune leder 3G mot 2. Ja, det är 3G mot 2 där, Patrik. Ja, det är trött. Jag säger, det är varmt så man blir lätt trött. Sen om du är hungrig och tänker på mat, då glömmer man lätt vad det står. Det har jag själv märkt. Att jag är hungrig? Nej, att jag själv kan vara hungrig eller törstig. Och så går det någon boll och så, oj, vad händer här? Ja, det är mycket som händer i TP Open, har vi sagt förut. Och alla fansen där ute får ju vara med oss live på allt möjligt som händer. Det kan vara spontana saker i studion, banan. Alex, du som är tournament director, bollkallechef, banchef, kommentator. Lottningschef. Skribent. Players service. Ja. Många roller. Nästan så att man fick kliva in och bli banskötare också därefter. Ja, vattenhaveriet i torsdags, Patrik. Ja, nästan så. Sen löste det sig ändå. Tack och lov. Det är någon som inte kunde vattna banan, så tänkte att Alex får nästan gå ner och vattna också. Men de vattnade på bra sen till slut. Ja, banorna mår bra och vi har en fantastisk final här framför oss. Så även i damfinalen som spelas efter den här. Den kommer gå då 10-15 minuter efter denna final är klar. Det är då Jacqueline Kabayevad och Molly Helgesson i TP Opens damfinal. Holger, Patrik vann också Junior Masters slutspelet 2019. Mm. Tränar även var den sjätte yngsta 2019 att vinna match i en challenger. Det är du. Vad du ser. Den här forehanden har vi ju snackat om så mycket förut, men det går inte att låta bli när det smäller så där fruktansvärt. Holger Rune som är 3 bollar från första set. Rune som vann deras möte igår. 4-2, 2-4, 4-2. Otrolig volley av Durasovic. Ja, han hittar djupet i den.
Ja, två bollar ifrån första set. Det är liknande scenario som igår. Ja, tre setbollar nu. Håll Grune, Patrik. För enkla missar här från Viktor. Ja, Grunen sätter boll här och en andra serv att kunna kliva in på. Han bränner den. Den som handlar upp så bra med sin forehand. Förvånas alltid att man väljer att dra en drive och inte en smash i sådana där lägen. Ja, men jag tror driven där är inte alls dum, Patrik. Den ska han ju sätta. Solen tänker du att man väljer att dra den så istället för den. Ja, plus att du ska ju kunna toppa rätt mycket på den här driven där så att du också har marginal och säkerhet. Ja. Ja, men precis som igår så tar ju Holger Rune första set med 4-2. Ja. Ja, Holger Rune, ett set ifrån en historisk titel i TP Open, Patrik, skulle bli den första internationella segraren i TP Opens historia, Holger Rune från Danmark. Och den första segraren som har varit en juniorvärldsetta också. Det kan sättas många rekord här idag. Och en rekordprischeck på 50 000 kronor. Det med. Andra set. Ja, andra set igång här och det är Holger Rune som ska serva. Ja, Drasovic väljer att stanna upp. Kolla märket där. Där sitter. 15-0.
Rune Ulf Johannesson Patrik som faktiskt har dömt varenda match idag. Ja, har inte fått solsting. Kanske tur att det är lite molnigt här nu. Respekt, Ulf Johannesson i domarstolen. Han har gjort ett bra jobb. Han har varit felfri. Han har fått mat och dryck så att han har energi. Jag har fått. Härligt. Bra djup i sina slag håller ju Rune även på backhandsidan, gör det svårt för norrmannen att komma in i bollen och få ett övertag. Han är laddad 40-15. Genom Rune, första delen, andra set. Rune Christensen där, coachen, manar till fokus, Patrik. Mm. Är det långt ifrån över, kanske han säger. Definitivt så, vi har sett matcher vända i det här fast formatet. Fråga här från Jenny från Nacka som undrar att hon har sett tidigare tennismatcher och har gått till 6. De här går bara till 4. Alex? 15-0 Durasovic. Då kan vi ta det igen för nytillkomna tittare. Det är fast four som gäller. Först i 4 game, bäst av 3 set. 3 lika, då är tiebreak till 7 som spelas. Då äder vi 40 lika. Alltså avgörande boll vid 40 lika. Efter den här matchen så kommer vi se damfinalen också. Husbilsmolly mot Jacqueline Kabayevad. Ja, du var, tog en sväng dit innan den här matchen. Jag har varit uppe och tittat till husbilen. Och hade gärna velat åka med på den sommartouren. Oskarshamn, Höllviken, Falkenberg. Vilken semester. Nej, blir det ja. Jaha. Är Patrik. Holger kan koppla ett grepp här om matchen genom att breaka direkt. Se hur laddad han är. Oj, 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 oj. Vad bra den där var. Ja, 2 breakbollar. 3 breakbollar till och med Holger Rune. Vi pratade ju med Holger Rune också om hans kläder och senaste Nike-kollektionen där han har lite olika plagg att välja på. Då sa han att han har ju haft spelat så bra i det här som han har på sig nu så han har vägrat att byta under den tävlingen. Han tycker att det där ger honom tur att spela i samma. Kolla den vinkeln, Patrik, kolla den vinkeln! Ja, det är helt otrolig vinkel. Ja, det är riktigt, riktigt bra vinkel. Det ser ut som han först ber om ursäkt, men sen tar fram knytnäven. Ska vi kolla här reprisen. Ja, Alex, det stämmer. Det är sådana där
vinklar fanns ju knappast ens matematiskt när man gick i skolan i högstadiet och läste geometri. Precis. Men de finns. De finns. 2-0. Ja, nu måste nog Durasovic bryta här, Patrik. Annars ser det väldigt mörkt ut. Holger Rune som är 17 år och Alex han spelar ju så moget och som vi har tidigare konstaterat att han är otroligt professionell i sin inställning och kommer hit. Man såg redan när vi kom i torsdags innan tävlingen så såg man vem det var som ville vinna den här tävlingen mer än alla andra. Precis så. Och då var det 10 000 som gällde, pris som man har gått upp under turneringens gång, vilket inte är så vanligt. Ja, det är då väldigt ovanligt. Ja, kolla. Kolla tända ner Rune. Rune som hälls fram av mamma. Mamma Annette. Syster. Agent. Och så coach. Ja, det är ett helt team. Som är på plats i Båstad. Spel. Till där. 15-30. Mm, 15-30. Som du säger Alex, Viktor Durasovic behöver nog det här breaket för att det inte ska gå undan alldeles för fort här. Nej, 4-2. 3-0 till Rune, det hade nog varit klappat och klart skulle jag gissa. Även nu. Rune kan ju bli nervös. Det har han en chans, jättebra chans till Drasovic i andra serv. Man får den som man bara ska sätta i banan 15-30. Istället har vi då 30 lika. Han kan ha knutit näven ungefär 50 gånger på de här dagarna, Alex. Den ser det vi är garanterat tiden. Rekord. Det är ett TP Open-rekord även det. Ja, även det. Rekord som slås här i Båstad. Ja, många rekord har nog slagits på Peppes bodega genom åren, men där har han inte vistats, Holger. Han har varit på rummet och fokuserat och tränat extra. Och ja, han vill vinna det här, Patrik. Det syns och märks. Döp. 3-0, Patrik. Ja, rinner iväg här. Rinner iväg här. 4-2, 3-0, Holger Rune. Och en fråga samtidigt här från Tor Harald uppe i Stavanger om det är några fler TP Open på gång. Ingen som är illplanerad nu, men vi har... Planer finns. Ja, planer. Det är under ritningsbordet så att säga. Vi ska se om vi kan få en bild på Rune där och coach Kristensen. Lars Kristensen som ser ut lite som Crocodile Dundee gjorde i sin hatt. Behövs här i värmen. Vad tycker du på tolka? 0-0. Ja, 0-0 säger Lars Kristensen att det står. Det står ju 3-0, men han menar att tänk som att det är 0-0. Det är bra tips. Verkligen. Bra tips till alla juniorer där ute som tävlar. Ja. Det slappnar av för mycket här nu. Serven var bred. Eller inte kanske. Här sitter Ulf Johannesson. Har varit väldigt, väldigt bra domare. Precis som han har varit felfri, Patrik. Ja. Bollkallarna har varit fantastiska. En bra organisation. Verkligen. Klokt spelat, inte bara linjen. Klokt spelat hör vi Kristensen säger där.
Och det är tillåtet att prata mellan poängen också. Det är inte bara i sidbytet man får prata. Och det här har kanske visat sig vara en vinnande strategi för Holger Rune att faktiskt ha Lars Christensen på banan i varje match från boll 1. Titta. Det måste vi fråga honom oavsett hur det går här i den här matchen. Hur mycket det har påverkat, menar du? Ja, precis så. Kontra när han vann Roland Garros. Han har visat att han kan vinna utan coach också i alla fall. Jag har gjort. Han är allround, vinna med eller utan coach. Fel. Ja, det känns som att Toren är på väg mer åt det hållet. On court coach, Patrik. Håller du med mig? Absolut. Det har testats i turneringar på ATP-touren också. Främst i ITP Cup. Grand Slam-kval har vi sett det. Eller vi ser det. På de sidan har man testat det ännu mer. Det är alltid som vanligt så är det två olika läger om man tycker det är bra eller dåligt. Bra, Holger, säger Lars. Han är 2 poäng från match nu, Holger Rune. Från titeln. Han bränner det här också, Patrik. Andra enkla drive volleyn som han... Det betyder att det är matchboll för Holger Rune. Det är till och med en tournament championship point, Patrik. Till Holger Rune. Det är det också. Han väljer backhand utan. Ska han endast förlora 2 game i finalen? Vilken matchboll. Aha, den är bred, va? Där är slut. Holger Rune vinner TP8 i Båstad. 4-2. 4-0, Patrik, kan bli historisk segrare. Den första internationella segraren i TP Open. Holger Rune från Danmark, 17 år gammal. Han vinner 50 000 kronor också. Och ni ser hur glad han är också över att ha vunnit TP Open. Och ja, det är fantastiska scener. Hur mycket det betyder för honom. Han ser nästan lite emotionell ut, Patrik. Ja, nu går han väldigt så. Knöt nävarna igen. Nej, riktigt, riktigt bra. Vi ska försöka få upp honom här till studion förstås också. Då tar vi alldeles strax tillbaka. We'll be right back.
Welcome back to the studio. Welcome back, Holger. The winner of TP Open. Yeah, and the first international winner. Yeah. The first non-Swedish. Yeah, yeah. And we're very happy to have you here as a winner. Thank you. Yeah, I'm feeling good. That was such a great final. Really enjoyed it. I think to make this tournament and invite Danish, Norwegian people is really good also because we didn't play a lot of matches in the past. So I was really grateful to be here and enjoying the matches here. Yeah, despite this format with the fast four, you just lost one set during those 2 days. Yeah, I think I've, as I have said before, I've been practicing very good up to this tournament. I was ready from the beginning. I kind of knew how I wanted to play. I wanted to be aggressive, even though it was 40-all no ad, because I see that's my biggest chance to win those matches, to play aggressive, and I did that throughout almost the whole tournament, and I'm super happy with the win against great players here. I mean, there's a lot of good guys playing well, so I'm very happy with the victory. Tell us, Holger, about your coach. We've seen your coach being on court for every match. How's the discussion been and how has it helped you? Well, it's been very good sometimes and sometimes. I mean, yesterday in the match against Victor in the group matches, we had a little discussion, but otherwise it's been good. I mean, today in the first and second match, very good talking. But I think it's nice to have the coach on the bench because he can give you advices and he can, he's not playing the bet for you, it's still yourself, but he can, like, between points say, okay, go this way now, or keep staying close to the line or something. So I think it's really helpful, and I think that it could be good if it also goes into the professional, that you can get coaching. Yeah, we've been talking a lot about it, Patrick, the on-court coaching. Yeah, do you prefer having a coach, or do you think it suits you better than your opponent? It's, of course, it's different who you play, but yeah. In general? I think in general it gets better matches actually because the coach is there and giving advices, so your opponent is playing better because he's playing smart and I'm playing better because my coach is there. So I think the tennis gets better and better. And for example, I played a couple of tournaments in Denmark, and the first time he didn't have a coach and it was like an easy match. And after this, he went with a coach and it was much harder match. So I think it's helping tennis, and it's I guess it's much more fun to watch. Yeah, we can agree on that one. Yeah. So what awaits you now? How are you going to celebrate this trophy? I don't know. I just had a dietist on, so I cannot eat ice cream. I have to lose a little bit on the stomach. Uh-huh. But you know, I'm going to celebrate with my coach, family. Maybe have a cola, a Coca-Cola or something. But you know, it's been nice. Maybe we'll go to the beach again. It's a great weather, and it's great here in Båstad. It's really beautiful. Best place I've been here in Sweden. Yeah, and regarding the Coca-Cola, Alex, because you always react when players drink Coca-Cola in the changeovers. I do. How do you see we don't Holger? See that too much. Yeah, we don't see that too often, but we see players drink Coke. Is that a good or bad? That's a very bad drop shot. highlight reel first. Yeah. We've seen you do a lot of drop shots. Maybe that wasn't the best one, Holger. The replay is showing the worst points you did. Yeah, what is happening? Yeah, they should. We're gonna find the one with the angle. Yeah. No. Because that was maybe the sickest angle we have seen on a tennis court, Patrick. Yeah. And Holger actually told me before the studio that it was quite a good angle. Here's the match point. That's the match point. I was going back because I thought it was going to be 3-1 for sure. Yeah. And I was always focusing on what to do on my serve, and then I was like looking. I was like, oh, it's out. And I was like, yes. You know, I looked so surprised. And it's such a huge difference also having 3-1 because then suddenly all can change again. It can. I mean, it's only one break. That. It's only one break, and And if he hits two good return, it's love 30, and I'm under pressure, and I have to be really sharp, you know. And suddenly it's 3-2, and he's serving 3-all tiebreak, and everything is open, you know. So it's about being really there from the beginning and focus all the way. Because, for example, in the semifinal, I lost focus. Boom, lost 4-1 in the second set. So it's really about, you know, keeping the focus. Tell us, Holger, what's next for you? Last.
Yeah, next for next me. Next upcoming weeks, months. Yeah, next upcoming. First I'm going home a couple of days, and then I will go to France to first a photo shoot in Lyon with Babula, and then after I'm going tomorrow to Lou to practice, and they said maybe I could get a match in the UTS, which would be really good, you know. It's, oh wow. Yeah, it's I don't know. In the beginning I was like, it's maybe a bit too much, but I mean, from watching it, I kind of enjoy it now. So I'm yeah. There's a lot of cards, orders, and you enjoy that? Well, in the beginning, no. But if I have to be honest, but as more as I've watched it, I think I enjoy it actually. It's fun to watch because they have sometimes they have to do a winner, and you see the guy on purpose missing the return because he doesn't want to give him 3 points and stuff. So I think it's kind of a little bit of a video game and still a sport, and I think it's fun, but still, I don't know, I prefer normal matches. That's not the future of tennis, maybe. What do you think? I don't think that's the future of tennis, and I think Mauro Tuglu did this to make something new, not that they want to do all these things in ATP and WTA, but maybe a few things like coaching they're going to take in, and maybe in the 50 years it's going to be like this, who knows, but not in the next 20 years, I don't think so. Yeah, it's been awesome to have you, Holger. Yeah, thank you for being here. Thank you for inviting congratulations me. Once yeah. again. Yeah, congrats. Thanks. Hope to see you again in Sweden in tournaments in the future. Yeah, me too. Hopefully for the ATP here. Yeah, hopefully. Yeah, yeah. The ATP here is it's a beautiful and very popular tournament. Is it? Yeah. Yeah. Maybe if you become a top 20 player, Holger, we can always say that you have being in TP Open and have exactly. winning here, and I have good memories from good this tournament. Yeah. Exactly, couldn't be better. Yeah, it's nice to hear. Yeah, thanks a lot, Holger. Thanks a lot, Holger. Have a nice trip back home. Thanks.